Hej hörni, häng med nu när vi väl har fått in Amazonen i garaget och ska tvätta av den, för det här blir en episod utan dess like. Bilen har väldigt mycket metallpartiklar på sig och det kommer ni se, för det här blir rena blodbadet. Allting ser ju i alla fall fantastiskt bra ut, så att den här bilen kommer bli riktigt fin när den är klar. Och sjukt roligt projekt och som sagt förvandlingen stegvis som blir det verkligen enorm. Så följ med nu, poppa popcorn. Kanske lite cola nu på onsdagen och slå er ner i soffan. Hej hörni, nu är vi här igen, tvätthallen. Nytt barnfind. Jag skulle inte sitta mot en bil så här egentligen, för att man vill, när den är så här dammig så vill man inte att stjärten ska rengöra dammet så att säga. Men nu ska vi ändå snart tvätta av den. Här har vi skink. Det där är fågelbajs, det är inte stenskott. Det här ska bli skitspännande i alla fall. För nu har vi om ni tittar på det här taket, så är det extremt mycket någon form av nedfall eller kontaminering i lacken som har stått i 30 års tid och gona på sig i ett garage. Så att jag tror att vi kör nu, antingen vi kanske blåser av det värsta dammet och sen så lägger vi på fallout på hela bilen, för den här kommer se ut som ett riktigt blodbad. Och förvandling vi kommer göra med den här bilen, kanske inte bara av en tvätt, men när vi är färdig kommer vara helt superspektakulär. Så häng med nu, för det här blir bra. Det här kan vara vår bästa bil någonsin, skulle jag vilja säga. Det är lite jobb, eller ganska mycket jobb, men det är en väldigt skruttig bil. Men under skruttet så är den väldigt fin. Så att den här kommer ju, jag ska inte säga att den kommer vara utställningsskick, men den kommer se extremt bra ut när vi är färdig. För att det finns liksom inga, på en Amazon så det brukar vara rost här eller här. Det brukar liksom vara rostproblem. Ingenting under den är hur fint som helst. Motorrummet hur fint som helst. Insidan, överdragsklädsel, men allting. Taket är fint. Alla listor i princip är fin. Vi ska göra en liten orderlista idag och beställa hem grejer. Det är bytt, alltså tidigt, eller sent, så är det bytt skärmar och huv på grund av troligtvis en olycka. Det är inte på grund av rost. Men då har de inte fått, då måste vi sätta hål och få dit nya listor. Så jag tror vi ska försöka byta alla listor, för även här har de fått sen. Jag skulle gissa på att när det här hände så sköts allting bakåt. För den här har liksom glidit och sen har den gått mot någonting där. Så att vi får se om vi kan ta tag i sådana. Men annars så massor med ytrost. I princip ingen riktig rost. Vi börjar med fallout som sagt. Och hur man tvättar en bil. Det här blir liksom lite omvänd ordning. Mycket för effektens skull. Så får vi se vad som händer. Ja, ni kanske har sett tv-serien Fallout. Eller tv-spelserien Fallout. Och det är ungefär samma sak kan man säga. Nu ska vi ta den här liksom nästan postapokalyptiska bilen. Som ser ut som att den har stått i 300 000 år. Och får den att se ny ut. Så vi reversar hela Fallout-grejen liksom. Och det gör man, då sprutar man på den här. Och jag tror att det där tillkom innan fronten byttes. För att det är ju inte alls speciellt mycket prickar på den här delen. Men hela vägen hit och över så är det. Så det vi gör nu, det är att vi lägger på hela bilen. Det här är en ganska tjock produkt som inte torkar speciellt fort. Så att vi kan lägga på hela bilen utan att det torkar. Så då gör vi det. Håll i er nu, för det här kommer bli nice. Nej, men nu bällar du lite grann här. Det här är ju så nice så att vi måste byta till en större förpackning och sen så bara vräker vi över alltihop. För det här kommer bli rött. Ja, men det här är ju typ det mest maxade som jag har varit med om i alla fall när det kommer till jag vet som sagt inte riktigt vad det är det här, men kolla på taket. Riktigt galet. Och sen just att det fäller ut direkt liksom. Se här bara. Det kommer ju på en millisekund.
Sen var det ju också, jag läste någonstans, det var någon som sa att ja, det här med färgindikator det är bara fusk och så vidare. Och det som löser rosten är det som gör att det blir lila. Så ju mer tioglykolsyra som det heter som är i, desto bättre kommer produkten sannolikt funka. Sen finns det fler egenskaper i en sån här produkt också. Men ju mer det är desto tjockare blir det också, och ju tjockare är desto mindre direkt rinneffekt får det. Så det är också en delikat fråga det där, men det är inte alls så att det bara fake och så att det färgas rött. Men det kan färgas rött snabbare om det är mer vatten kan man säga. Så, och våran produkt den är väldigt hög koncentration och kan ibland uppfattas som lite seg. Men det är för att då hänger den kvar, den torkar inte fort, den jobbar mycket längre. Och när väl spolar av så funkar det mycket bättre. Men som ni ser så blir det ju väldigt lila också. Quick commercial break. Det är ju som ett Fallout-tema i den här episoden. Så vi tänkte att Fallout 15 ger 15% på produkten i vår webbshop. Fruktansvärt bra flygrostlösare. Som vi använder, ja ni ser ju själv. Så Fallout 15. Det var slut på commercial break nu. Nu medan vi låter Fallout verka ordentligt så kommer vi köra en annan sån här blödande produkt. Och det är Onyx, våran däckrengöring, däck och gummi. Funkar även på superbra på insidan på gummimattorna. Det här är ingenting för wimps and posers utan det här är en riktig heavy metal produkt. Så att ni kommer få se det här nu. Se hur det blir brunt på en gång. Och sen så tar vi och skrubbar det här efter en liten stund. Sen får det verka och sen så är det klart att spola av och då kommer däcket vara kolsvart sen. Och sen behandlar man det med satin. Ordningen på den här bilen går att diskutera, men det här är ju så sjukt nice och satisfying om någonting. Det här, så här mycket flygrost på en bil, eller flygrost, vad det nu är för någonting, har jag nog inte sett någon gång överhuvudtaget. Det är bara ovansidan. Sidorna är ju också extremt mycket på, men inte så här mycket så att allting blir rött. Det vi tänker göra nu, det är att vi foamar hela bilen och sen ska vi ta penseln och sen ska vi pensla alla lister och allting. Och sen så spolar vi av så kanske vi får schamponera bilen för att få bort liksom, det brukar kunna vara lite alger och fågelbajs och sånt som sitter kvar. Nu när vi kör foam så är den pH-neutral och väldigt snäll. Och det ska man också tänka på när man tvättar en sån här gammal bil utan klarlack. Tar en stark alkalisk avfettning blir det ju snabbt väldigt rent, men det oxiderar också ytan. Så ha det i åtanke. Blåbär och mjölk. Är inte det här nice, då vet jag inte vad som är nice. Det här blir man bra av. Satan. Luktar. Jag känner också det. Jag vill bara säga, vad fan är det som luktar? Shit, alltså. Kan det vara lite råttbajs här också tror jag. Eller musbajs. Ja, men nu är vi där igen. Det kanske inte varit den mest tidseffektiva tvätten, men det är väldigt satisfying. Och nu tänker jag nog typ gå och pensla exakt hela bilen. För att det går fort, ganska fort.
Och för att det är nice. Man skulle kunna ta en svamp också, men nu har vi penseln här. Och det är helt galet alltså vad mycket smuts som försvinner. Ja, nu närmar sig vi oss båda två, tror jag, Robin, klimax här. Ja. Men vi har ju snart gått runt i alla fall. Nu har vi andra sidan huven kvar. Och den blir ju väldigt ren och fin under. Ni ser här, om vi kan få bort lite färg. Det ser väldigt bra ut. Titta här. Väldigt sträv och fin yta. Ja, sträv är den, men den är ren och fin i alla fall. Ja. Så det kommer bli ett riktigt roligt projekt att få putsa av den här. Och sen är det ju här också en gammal rekorderlig bil, så det är 2 skruvar. Det här bokstäverna sitter dock med såna här, de är lite små luriga, men det ska vi nog kunna lösa. Spolar grejen, det är bara att skruva av och dra ut. Så har vi en helt ren huv att jobba med. Och det är nice. Nej, det här är ju svårt att beskriva med ord. För även om vi gör sånt här ofta, så är det just såna här extrema projekt som också är så här: hitta ett gammalt ladefynd eller ett så här skogsvrak som har fullt med alger och skit på som man kan tvätta bort. Det är ju en sak, men hitta en bil som man kan få till riktigt fin utan att man ska behöva svetsa upp hela underdelen på den och lägga liksom 100 timmar på renovering. Det är inte alltid, det är ganska få förunnat. Så det känns väldigt bra nu. Det känns som ett perfekt sätt att avsluta en fredag. Förutom att man kommer typ hela helgen sitta och tänka på att jag ska åka till garage och fixa lite till. Kom ringa mig där på lördagskvällen. Det kan hända faktiskt. Nu har vi alltså penslat av i princip hela bilen. Och det ser ju fortfarande jättebra ut. Så att allting är as planned. Nu tänker jag att det spårar av den. Sen kanske vi får schamponera den, för det kan bli något fält vi har missat eller så. Men det får vi se. Men här ser vi ju oxiden. Det man kan göra om man vill, då kan man ju tvätta med syra eller funkar även till viss del med alkohol. Det är lite asfalt på den ändå. Kolla här. Nu syns det kanske inte för att jag var geggade. Men det är lite grann, så vi kanske kör på lite lite. Men jag kan säga så här. Att ni ser själv. Den här bilen kommer att bli helt magisk. Det börjar ju redan nu se ut som en helt annan bil. Men för att få bort eventuella, om det är någonting vi har missat eller någon oxid eller sådär, så tvättar vi av bilen med Aurora. Fyller i en skvätt. Så. Och sen, jätteviktigt, vill ni ha skum oavsett shampoo, skumma upp den. Sätt på vattnet och sen skummar ni upp schampot. Så, då får det skum. Du gillar att filma när jag lägger ifrån med saker? Ja. Ungefär så här. Sen tar vi en svamp och sen så bara öser vi järnet. Eller svamp. Vanlig 121. Sluta med det där! Ja, det vi inte har här, det är en hard yta. Det här är riktigt. Det här är liksom oxid. Men då tar man bara, fyller svampen lite grann. Slänger på. Svampar av och det glider fint. Trots att ytan är väldigt matt.
nu så blir den ut ungefär exakt som jag hade förväntat mig att den skulle göra. Nu är den ren, den är jättematt. Den är jättefin. Superfin. Kommer bli alltså lite. Vi måste polera, vi måste putsa upp kromet, vi måste laga en spegel och så vidare. Men den kommer bli så sjukt nice. Ja, så bra. Så bra. Listerna här, jag tror att vi ska byta alla lister på den sidan i alla fall. Kanske alla på andra sidan också, för det är lite bucklor och skit på dem. Bäst vore man hittade alltså begagnade utan bucklor, men det är typ omöjligt. Så det finns ju nya att köpa, men jag tror att de inte har riktigt samma liksom, form som de här har. De är inte riktigt lika bra. Och vi ska nu fortsätta med The Engine Bay. Det ser inte skitroligt ut, men det är samma sak här. Det är ingen lack som har släppt, det är ingen rost. Det är liksom bara nice alltihop. Det är ingen rost. Där bakom är det lite rost. Det där kan vi slipa ur och lacka liksom. Och sen samma sak. Runt den här blir det också alltid. Men det ser sjukt bra ut. Det här kommer ju också bli en galen förvandling. Och här är det så enkelt. Allting är så bra. Den här kostar 500 spänn köpa ny. Om man vill göra det. Vi kan plocka isär det här. Vi kan stålborsta av, slänga på värme. Jag har sån här färg, röd färg till Volvos motorer. Kylan ser ju superfräsch ut. Den här skulle jag nästan vilja kasta bort, men det får jag inte göra. Den här ska vi nog försöka. Om jag inte minns fel så sitter den här. Eller ja, någonstans här i alla fall. Och så sitter den här fina ovala spolarpumpen. Där. Så kan vi hitta dem så är det svinbra. Allt är bara rostfritt och fräscht. Ny kopplingscylinder, slavcylinder den ska vi byta. Vet ju inte, det kan ju vara något som är trasigt med bilen också. Men som med 244 så tror jag att det kommer bli supernice att bara starta igång. Följ oss, gilla våra videos, följ oss även på Instagram och TikTok och sådär. Gå in och handla grejer. Alla grejer som jag använder säljer vi. Och de är av yppersta kvalitet. Även på nya fina bilar, inte bara på Barn Finds. Ja, som sagt, jag ska inte stänga här utan vi ska fortsätta. Vi syns!